Tjena tjena, David här. Och välkomna till del 2. Som ni minns, hoppas jag, att vi slutar här när en creeper sprängde upp. Jag fattar inte hur han kunde spränga. Nu ska jag komma ner här på något sätt. Typ så. Ja, det är en zombie. Alltså det känns väldigt jobbigt att gå här när jag laggar. Oj, den andra behöver inte, men den får sitta där. För jag kan inte döda mot så lätt när jag laggar så. Kom då. Jaha. Aj! Vad lite liv man dör. Är det någon slags sköld där på... Nej. Nu kommer en till som. Vad lite liv jag dog när creepen sprängde. Det här känns inte bra. Inte på något sätt. Uh-oh. Kan han komma igenom? Synd om dig, haha. En grotta, under en grotta. Det är fyra. I. Den var stor. Men jag tror jag ska utforska den här uppe först. För det var... Nu vet jag att det finns en till där nere. Här ska jag tappa igen så att det faller rakt ner. Och där ligger onödigt. Men det måste vara någon sköld eller något på den här hjärtat som är där nere till vänster. För jag hade då ett hjärta när creepen sprängde precis bredvid mig. För att gå nu. Lite mer iron. En creeper! Ja, det var inte den minsta grottan i alla fall. Så jag är väldigt feg när jag springer ifrån. Så svårt att döda dem när jag laggar. Så det kanske blir mest byggavsnitt i början. Så det blir lite mer utforskning. Nå, vart? Min trapp! Dumma creeper. Oh. Hej zombie. Hej, jag får inte komma ner mer. Så. Hej, kan de inte komma upp. Jag ska bara säkra allting. Och inte här heller. Så bra. Ja, mycket iron. Jag har 19 på mig. Jag tror det räcker ett tag. Vi kan ta lite mer kol.
Och titta vad hon hittar under kol. Iron. Dum, dum. Jag måste uppröja lite mer träd så jag kan bygga någonting. Jag vill lite guld så jag kan göra ett kompass. Får måste jag också hitta så jag kan göra en säng. Vad var det här? Vi gör så. Det lät som de här zombier. Vi gör så hemma. Ifall. Åh, en natt ute. En spindel hörde jag. Jag har inte gått här. Aj! Missar jag det eller? Nej, det var... Jaha! Jag måste hitta vete. Men nu fick jag ett ben så kan jag bone meal. Get moves. Den ska in den. 8, 16, 24. Kan vi ta den? Pam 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 pam. Vad ska vi göra nu då när det är natt? Ja, vi får gå här nere. Fast det var inget. Spindlar är spindlar. Jag får löjta den, jag ska löjta den. Det måste vara någon slags sköld alltså för ett liv, jag kan inte förstå det. Vad var det? Okej, den här är säkrare nu, enligt mig. Vad är det nu? Men jag vill döda en spindel så jag får... Oh. Oj. Jag hatar de där... Skeletten. Kan man inte kasta pilar på er? Eller facklor? Nej, gömmer ni bara. Fegisar. Vad var det här upp? Okej, okay, den var inte säkrad. Just det, här kom ju creepern. I... Känns inte roligt där. Var det inte någon över mig? Alltså, hemskt vad lite monster det är. Oj. Zombie går bra. Något här. Ja, sten. Nej. Sten. Tack. Oh, de är nära. En spindel också. Åh,
De är här någonstans. Det är en zombie. Där är spinnen. Kom ner då. Oh yeah. Fick jag inga string? Det låter typ som två spindlar fightas och varför man, eller under kanske det. Okej, vi får gå vidare. Vart kommer jag från? Jag måste markera det. Ifall man behöver rusa. Var är det härifrån? Ja. Härifrån var det. Det gör vi. Så. Jag bara fråga vart vi ska gå. Au! Hatar såna. Kom hit. Jouch. What? Ha, jag kan slå igen. Tufft. Ja, det var inte så svårt. Utforskar här på nu. Hur långt ner är jag? 38. Så gör vi en bro över. Bang. Nej, men skoja. Jouch! Nu skiter vi han. Vatte. Men jag skulle gå och kolla om det var dag. För en stund sen. Åh, kom igen eller? Men skojar du? Gimme. Jag vill ha Iran. Nu blir ett redigt lag där. Strunt in till den. Den skiter vi. Kan vi få gå där ner också? Va? Ingenting upp. Jouch! Vad hände där? Så. Och så ut med en fackla fort. Så är det klart det är en till. Men lava. Oh yeah.
Aj då, så kanske jag inte skulle gjort. Ja, vi tar det på vägen och så går vi upp sen. Men det kommer säkert vara natt. Men då får vi göra någonting där uppe, för nu ska jag ut och hugga lite trä. Wow! Så ni två hade badat lite alltså. Var det kommer de bakom mig? Nej. Hur var det jag kom runt till dem? Jag var här va? Hej. En creeper. Jag måste ut och fixa mat. Mat. Men. Så ska det vara. Upp och iväg. Här är någon. Nej, här var det. Och nu då? Fanns bara en väg. Vad är det jag satt igen där? Saksen. Så hitåt. Oj. Så, nu har vi 26 iron vi kan grilla. Jag har redan 36 iron. Jag behövde nog två till, tror jag. 8, 16, 24. Ja, det får bli så. Säkert natt. Nej. Men... Så gör jag en door. Så man bara kan rusha ut ifall det står någonting där. Nej. Ska vi ta dem här? Oh! De gick fort nu. Okej, då ska vi se. In med den. Ja, först och främst ska jag i alla fall fixa den här dörren. Löv, eller seeds. En, två, över tre. Där. Vart är de här då? Fint. Yay. Vi behöver göra en hink. Jag tar med den och den. Så gör vi en hink. Ingen mer. Men ja. Bara fråga om jag ska ut. Eller ska vi göra så här kanske? Nej, det är inte rätt lite mer. Vi gör staket istället. Kanske blir bättre. Nej, säkert överdrivet, jag vet. Men.
Och så ska vi göra en. Jag antar att det inte var så. Jo, det var det. Men. Stäng det inte. Och vart ska vi göra det här? Jag vill ha en platt yta så jag slipper gå upp och ner hela tiden. Är det här vägen ner till grottan? Nej. Här blir bra. Bara in i lite träd. Jag tror jag stoppar det här avsnittet snart. Ni får gärna ansöka till våran server. Bara till skriva i kommentarer eller skicka meddelande. Det uppskattar vi gärna. Så megaträd. Man kan alltså nå längre upp i multiplayer än man kan i singleplayer. Coolt. Ja, nu är vi på det enkla sättet igen. Där var det lite. Nu var det ovant att köra med sån här grafik eller vad man ska säga. Åh, det börjar bli natt. Jag måste ut och hitta får. Men först ska vi sätta ut det här lite. Snabbt. Ja, ni får ursäkta att det ringer. Men jag stoppar här nu. Hej då.